Ja, vi har fått lite information om att det är tilltagande vindar. Det är ganska mycket snöyra. Och vi håller på att tillpassa utrustningen för att dra upp i fjällmiljön här. Jag skulle påstå att det är riktigt bra. Bra före. Skidorna suger lite grann för mycket tycker jag. Men så ser det ut just nu. Igår så hade vi lite information och mycket teori kring kyla. Och det är väl ungefär så det har sett ut. Sover lite grann på golv. Det här sov vi en natt på golv. På liggande lag. Var lite småkallt faktiskt. Och håller på att paketera all utrustning. För utevistelsen. Så ser det ut. Hej. Jaha, här står jag i vintermiljön. Testa Tegsnässkidan. Så ser det ut. Åker in i skidor helt enkelt. Och testar dem. Så det är det vi sysslar med just nu. Jag skulle vilja komplettera bara där. Att det är tungt före. Det är inte bra glid. Så. Ska det bli kul det här då? Det ska bli skitkul. Mycket kul. Då är det samling. Nu ska vi återsamlas. Så kommer ni in. Ska vi gå till lunch nu? Okej, vi tar in bara. Pisaren. Skyddet. Pressändning. Upphakat. Så kan jag sitta där. Och så reflektor. Ska vi se vem det är? Det gör som Ingmar säger, får man ju stryka här. Känns det? Ja, det känns bra. Ja, men vi kör sådär. Känner inte okay? Bara skillnad. Så fort du kommer in mot... Ja, fan, service. Det är schysst. Jag vet inte vad som Ja, hände. det är jävla skillnad för att Hur har du knutit dina man får ju kängor? liksom instant relief liksom. Jag tror det berodde på att jag tog av kängan och gick i snön. Det är mest därför. Åh, vad dumt. Jag tror att man behöver byta ut snöret mot ståltråd. Jag tror att den kommer... Lågorna var här på att släcka där för en stund sedan. Du tänker där, ja. Du tänker inte här då? Nej, men här. För den där. Ja, det kommer att behövas mer. Alltså, om vi ska ha en halvmeter eller vad snacka om, då är det ju... Ja, men nu har vi en liggunderlag. Eller hur? Nu har vi dubbla liggunderlag. Ja. Just det. Gör jag så här och drar så hackar jag mig ofta här i låret. Jag har haft folk som har gjort det. Håll med vänsterhanden och bromsa kniven. Så. Stoppa ner kniven direkt. Vad har jag gjort av den nu då? Det. Ställ inte kniven i snön. Och sen kan jag bara göra så att jag lättar på den här. Jag får ta kniven till hjälp ändå. Det är för dåligt. Så, nu kommer det. Och det räcker att ha 5 centimeter näver. Och jag ska inte gå så djupt i, utan den är bruna hinnan under, den kan vara kvar, va. Så, nu ska vi se då. Här har jag en bra lapp att jobba med.
Det jag gör nu, när jag har gjort så här, så rullar jag den med den vita sidan inåt. Så. Och sen så, om det nu har regnat och den här är genomvåt, så stoppar jag den. Nu jobbar du lite dumt nu. Du ska ha vinden i ryggen, Daniela. Det är därför det är lite svårare för dig. Så ja, nu blir det bättre. Ja, det gäller att få på näven så att det tar sig. Och så bör du ha stäntade pinnar där. Runda pinnar är svårt att få krinna. Det ska ha tunt portianligt i så fall. Här har du. Det här är lätt att elda med då. Gå med det. Ja, nu skidar vi. Ska vi se om vi ska fiska. Testa det. En som har ramlat. Ja, då står jag och pimpelfiskar. Så se. Inte topputrustningen, men får duga. Uppe i skogen har vi eld. Tjenare. Ni ser mig kanske inte så bra, men nu har vi byggt ett skydd och vi har en eld på gång. Vi ser. Till detta så är det fisk. Det blir röding. Det ser mig inte så bra så jag kan lika gärna visa på elden. Nu har vi vårat tripod. Och så en balja med vatten. Så vi har kokande vatten i. Så vi ska bara slänga i fiskarna och så ska vi ta och käka. I övrigt så har det varit en ganska hård dag för många, även för mig. Vi har haft mycket klibb under skidorna och skidat. Inte så jättelångt, men med tunga ryggsäckar så har det blivit ganska tufft. Så det här är klart, så mina kompanjoner här som delar den här platsen håller på och förbereder för snökabygge, snökoja som vi ska sova i morgon, om jag förstår det hela. Och så är det, vi sover nu idag under en gran. Så jag får väl återkomma med lite mer uppdatering senare. Ha det bra. Här ska ni få se boendet. Här inne är snökojan. Har rymt 3 stycken. Byggt upp i den här granen. Tallbarste på kokning. Jaha, nu håller vi på att bygga en iglo. Ni kan se här. För fullt, håller på att skotta upp snökoja.
Och vi ska strax ut med ripsnaror också. Och där håller en annan grupp på att göra sin koja då. Där nere har vi våran lilla kamp med eld. Så den här natten kommer vi att tillbringa då i den här snöhögen som vi har byggt upp. Så det är spännande. Ripsnara. Satt. Det var lite för dåligt väder så vi var tvungna att ligga lite mer låglant och vi satt i ripsnarorna. Men det kanske funkar det med. Nu ska vi tillbaka och dra i oss lite energi. Och sen blir det att börja gräva snökan. Så häng med. Här har vi bädden. Ska ligga i. Ventilationshål. Renarna har det jobbigt att gå i snön också och där är det ändå skottat. Nu är överlevnadskursen avslutad. Vinter och jag kan väl säga att det är lite blandad förtjusning på något sätt. Det var länge sedan man låg under en gran eller grävde in sin snökoja och så vidare. Men så här i efterhand så funderar man egentligen på vad man har varit med om och vad som har skett under den här utbildningen. Nu är det alltså, jag kommer dit på en onsdag och idag är det då en söndag och jag är på väg hemåt. Man kan väl sammanfatta det egentligen med att det var en mycket bra övning. Jag tycker det innehöll många moment. På den här tiden så hinner man inte gå igenom allt, men inte göra allting som man kan tänkas man skulle kunna göra. Men å andra sidan så har man verkligen fått komma ut och testa på. Och det är klart att det blir ju, man får lite mer smak och man funderar lite grann på vad man kan göra bättre och man funderar i hur skulle man göra för att det skulle fungera bättre. Alltså om man får ut i skogen en vintertid och hela den där biten för att få det så smidigt som möjligt. En av de grejerna man verkligen tar med sig här, det är ju att allting när det gäller vintertid tar tid. Och jag skulle då också vilja hävda att då det gäller snö och vinter, speciellt då det är mycket snö som nu och så, då är till exempel att göra upp eld, ja, den är ju viktig, men den är också extremt tidskrävande. Att samla ihop ved till exempel, eller allting man företar sig är mycket, mycket bökigare. Och sen återigen det här med, som jag har pratat i tidigare videos, om vätskan, att hela tiden försöka upprätthålla vätskebalansen då man håller på att jobba i skogen. Så det är väl några detaljer som jag faktiskt direkt så där tänker att ja, man tänker att det tar lite längre tid och så, men det är ju så extremt mycket mer tid att ta, ska jag vilja säga. Det är ju som inte bara att giva upp ett bränslekök och så köra igång så är det klart, utan här är det
ja, det tar sin tid helt enkelt. Vad kan man säga annars då? Jo, vi hade ju 2 ledare som skötte det här alldeles exemplariskt förstås. Så hade vi en till person som hjälpte till med lite logistik och mat och annat som vi fick före vi får ut och efter, även lite instruktioner kring ripsnarning och så. Så det fanns en hel del hjälp runt omkring också, men i övrigt så var det vi fick instruktioner och sen så genomförde vi arbetsuppgifter blir fel. De här intressanta vad ska man säga, uppgifterna i terrängen som man i normala fall absolut inte gör. Nu visar det sig att det har snöat så pass mycket så att hemma vid så att vi ligger nästan i lä här i Jämtland med snömängderna nu då. Därför så jag far från mindre nivå utav djupsnö till mycket, mycket mer. Och det väntar att klättra upp på tak och skotta av tak så att det inte rasar in. De många andra byggnader har fått hustak inrasade. Jag tycker att kläderna jag har haft har funkat bra. Det enda jag kan konstatera kring klädsmässiga bitarna, det är väl att jag skulle haft ett extra par arbetshandskar då jag blötte ner de jag hade och de var ganska stela, men var man varm så gick det snabbt att få kunna ta på sig dem och arbeta vidare. Vidare så tror jag nog att det är ryggsäcksmässiga biten. Om vi säger att man planerar att fara ut i skog och mark så skulle jag nog föredra att ha en ganska stor ryggsäck så man rymmer den. Framförallt en vettig sovsäck. Har man en bra sovsäck och ger sig ut vintertid, då är det mesta annat löst egentligen. Då har man alltid den tryggheten att krypa in i sovsäcken och söka skydd och värme. Och det där kanske måste kompletteras då med någon form av sovsäcks överdrag eller någonting som ser till så att det inte blir fuktigt utifrån. Eller på något annat sätt försöka lösa sovsystemet så smidigt som möjligt vintertid. Det finns ju sovsäckar som har någon form av extra skydd mot väta också utifrån. Och hur det riktigt funkar, det låter jag osagt. Och det kanske man ska försöka se över och se vad som finns ute på marknaden. Har ni några tips där får ni gärna skriva det. Skriv gärna en kommentar. Bra. Jag skulle vilja säga det också att på den här kursen så fanns det en annan person som jag har sett florerat i andra sammanhang. Och den här personen har faktiskt en riktig YouTuber. Har sin kanal på YouTube och lägger upp lite intressanta klipp och så från överlevnadssituationer och lite prepper-stuket. Helt klart. Intressanta tankar och idéer. Alltid lite matnyttig information i hans upplagda videos. Och hans kanal heter Var redo. Han kan jag rekommendera faktiskt att ni tittar på och se vad han har erbjuda. Här kommer för övrigt en liten hälsning från honom från övningen. Jag kan slänga in en länk till hans YouTube-kanal nedan. Nu som sagt bär det av hemåt.
Hemma har de uppenbarligen då till och med dragit in bandvagnar. De har för att kunna köra och ta sig fram överhuvudtaget. Det är extrema snömängder som sagt. Så jag får se hur det går och överhuvudtaget ta sig hem. Om det är möjligt ens. Mellan på E4 vägen hemåt så har de då stängt av E4 här. Jag tror de öppnar den nu igen. Men det var helt avstängd på grund av snö. Jag kör inlandsvägen och håller tummarna då att det ska vara välplogat eller åtminstone plogat så man tar sig fram. Så det här blir en spännande strapats hem också. Jag hörde att det just precis hade slutat snöa hemma, så att det blir ju som det är riktigt spännande att se om man överhuvudtaget tar sig hemåt. Så lite så ser det ut, så då vet ni.